Hej och välkommen till oss här på Hall. Välkomna in i kyrkan. Kom med. För lite mer än ett år sedan, då läste jag en bok som heter Ödehuset. Den är skriven av William Paul Young. Det är en roman där en man som heter Mac får träffa Jesus bland annat. Och en natt, då ligger Jesus och den här Mac, de ligger på en brygga. Och så spanar de upp mot stjärnhimlen. Och så säger Jesus att det är helt fantastiskt det här. Och då halvsätter sig Mac lite upp och säger så här. Men alltså inte för att vara den, men du gjorde ju de här stjärnorna. Och då säger Jesus, ja det var ju innan jag blev människa. När jag var ordet gjorde jag människorna. Men nu är jag människa. Och då kan jag också njuta av alla dessa stjärnor. Jag tycker att det är en ganska härlig berättelse. Och den visar på hur Jesus verkligen blev människa. Och så står det ju i vår bibel också. I Johannes evangeliet så står det så här. Att i begynnelsen fanns ordet. Och ordet fanns hos Gud. Och ordet var Gud. Och sen kommer det en lång utläggning om vem den här mannen Jesus är. Han som kommer för att befria människorna. Inte från förtryck på det sättet som vi tänker, utan för att rädda oss i alla tiders evighet. Låt oss be. Gud, vi tackar dig för advent och för att advent alltid gäller. Tack för ditt löfte att i Jesus Kristus komma till var och en som öppnar sitt hjärtas dörr. Tack för att du låter ditt rike bli synligt i det fattigas glädje, i det fångnas befrielse och det förtrycktas frihet. Låt ditt rike bli synligt också i oss och i våra relationer till varandra. Vi lovsjunger dig, du som ständigt kommer oss till mötes från framtiden, där ditt rike finns helt och fullt. Amen. Må Guds goda ande vara med dig idag och alla andra dagar.